Vad ska du visa för oss ikväll? Jo, jag ska undersöka om jag kan påverka någon av åskådarna i publiken att antingen bli rika eller fattiga med hjälp av kuvert med pengar i, faktiskt. Jaha. Lycka till. Tack så mycket. Magic by Stefan! Är ni med, publiken? Ja! Då räknar vi 3, 2, 1! Hej, jag heter Stefan och är trollkar. Jag behöver en assistent, och det är nämligen så att Ida kom ner på scenen med mig. En applåd! Hejsan! Hej! Vilken fin t-shirt du har. Tack! Det är nämligen så att jag och Ida ska göra ett litet, en liten lek, kan man säga. Jag har 6 stycken kuvert här, Ida. Mm. Och 3 av dem innehåller 50 spänn vardera. Så du kan gå härifrån lite rikare. Men först tänkte jag att jag ska göra det i sällskap, så jag går och byter om lite. Ska se. Okej, det här är enkelt. Du ska få välja kuvert. Och jag ska försöka påverka dig. Okay. Välj vilket du vill. Vill du ha det? Ja. Yep. Du tror inte att jag påverkar dig, just det? Nej. Ja, bra. Du ska även få välja kuvert åt mig. För att det är inte schysst om jag väljer själv. Så att, välj vilket du vill. Känner inte påverkad? Du, hon valde om. 4 kuvert kvar, 2 till dig och 2 till mig. Men vi tar 1 i taget. En del tror att jag använder min mustasch för att påverka ditt val. Ta den. Du vill ha den. Och till mig. Det. Okej, nu är det 2 stycken kvar. Jag vill att du håller de här, tummen och pekfingret. Och så släpper du 1 av dem bara på bordet. Du släppte på din hög. Det här är till mig. Ska vi kolla hur det har gått? Ska vi se? Jag tror att jag... Vänta nu. 50 kronor där. 50 kronor där. Du, det ser ut som att det är du som går hem med storkovan idag. Eller? Det är nämligen så att jag skojade lite. I mina kuvert har jag nämligen 1000 kronor. 2000 kronor. Och mina damer och herrar, 3000 kronor. Det behöver inte. Tack så mycket. Tack så mycket. Bra jobbat. Magic by Stefan. Han tack så jättemycket för hjälpen. Extra nummer där. Och vad säger experterna om det här, Mohammed? Det var roligt, spännande och nästan fantastiskt. Ja, Ida då? Du fick gärna stå här nere i rampljuset. Ja, det roligaste var nog det du gjorde med mustaschen. Det var väldigt kul. Det ser jättekul ut. Jo, och jag blev väldigt förvirrad först. Och du lurade mig. Så det var riktigt kul. Mm. Tack så mycket. Ted är inte riktigt nöjd, men resten av experterna väldigt nöjda. Och publiken väldigt nöjd. Stor applåd för Magic by Stefan!